Hej och välkommen till Morningstar. Hoppas du har en bra dag idag. Vet du vad? Här i Varberg idag. Vi ska öppna dörren här. Det är inte så roligt väder. Det är snö, men det är väldigt plus och lite sådär slaskigt ut. Det är inte så kul. Men, titta här vad jag ska filma och visa dig. Här står en jättegammaldags skolbänk. Har du sett den? Här kan man öppna, så är det lite saker där. Här hade man böckerna i förut, nu är det lite skräp och sånt där. Så satt man där, va? Och så var det sådana i skolan, det är ju väldigt länge sedan. Den har varit i mina föräldrars hus, men nu har de flyttat. Och så fick jag ta hand om en massa saker, så nu har vi tagit den här. En gammal skolbänk. Skolan går du säkert att kolla på detta, eller förskolan eller något sånt där i alla fall. Där man får lära sig en massa saker, och det är väldigt bra att lära sig saker. En sak som också är väldigt bra att lära sig, det är bibelord. Ja, det är faktiskt det. Alltså att man lär sig utantill en del saker som står i Bibeln. Man kan lära sig till exempel, vi ska ta ett idag. Johannes 3:16. Det betyder att det står i Johannes evangelium, kapitel 3 och vers 16. Där står att så älskade Gud världen att han gav den sin enda son för att den som tror på honom inte ska gå under utan ha evigt liv. Det är ju väldigt viktig grej, eller hur? Och det är bra att lära sig sådana ställen utantill. Matteus 6:33 är ett annat. Eller det finns massa olika ställen som du kan träna på och lära dig utantill. Precis som man gör i skolan och lär man sig en massa saker. En bibelord man kan utantill är alltid bra att kunna. Så kan man gå och fundera på dem. Det var dagens tips ifrån Morningstar. Ha det bra! Hej då!